Jag tycker det är kul nu för det händer ganska mycket i politiken överlag. Mm. Men och framförallt så gör ju regeringen börjat göra bort sig igen. Ja, ja, äntligen. Ja, och de vill bli mer och mer liksom splittrade också. Ja. Det tycker jag är kul. Och i Miljöpartiet och börjar splittra upp sig. I den här partiledardebatten som var så var det väldigt kul att se Åsa Romson. Ett, inte kunna förklara länder till diktaturer. Just två, det var... gå ut och tycka saker om ränteavdraget. Och Stefan Löfven bara, absolut inte, direkt med vi. Och bara... Och vad ser de ha svårt i varenda paradfråga de hade, det kolet också. Ja, ja. Också inte kunde svara på frågan. Nej. Och sen så det givna hela förintelsen-grejen. Vad Åsa Romson gör är att hon jämför Medelhavet med Auschwitz. Och nu talar Auschwitz fel också. Ja. Vi ser idag att det är fler som flyr än någonsin sedan andra världskriget. Vi håller på att i Europa göra Medelhavet till det nya Auschwitz. Så jämför hon då Medelhavet med Auschwitz. Det här var ju totalt fel såklart. Och då ska hon backa från det och då ser det ut så här. Man kan alltid sådär i stundens hetta när man vill ge uttryck för en enorm frustration över det pågående mänskliga brott som sker i Medelhavet. Om man tar till det är svårt att hitta de rätta kraftuttrycken. Och jag är den första som ber om ursäkt om det är någon av de grupper som är med Hitlers brott mot judarna, mot zigenarna, mot homosexuella. Och... Ställa katastrofer mot varandra ska man inte göra, liksom, eller jämföra. Men också sen inte kunna säga romer. Hon är bara en vice statsminister och det spelar också stor roll för andra länders syn på oss. Alltså bara en sån sak som att Washington Post rapporterar om detta visar att det är fan relevant vad en vice statsminister säger. Ja. Och man kan inte bara göra såna här misstag eller lite hon har gjort tidigare med bottenfärg och fuffel med skatter och sådär. Då blir den artikeln på Washington Post. För vad de gör då är att de skriver först lite om Åsa Romson, men sju saker som inte är. Ja, vi kan länka till den här. Apropå den här parallellen med Medelhavet. Det var egentligen det som var diskussionen som samtalet skulle handla om. Och här tycker jag väldigt många står ganska svarslösa. Jag tror orsaken i grundmåten är att vi har ett asylsystem eller ett flyktingsystem som bygger på en lagstiftning som är väldigt gammal. Alltså de här konventionerna, principen om att man tar sig till ett land och söker asyl där, är ju extremt gamla och bygger ju främst på också att man hade krig och folk flydde och sökte asyl i närområdet. Så ser det ju inte ut nu. Alltså tar man Libanon, Turkiet, alla de här länderna i närområdet idag, det är ju ingen som söker asyl där. Folk bor i läger bara. Mm. Då är det meningen att folk ska ta sig hit. Och då måste de ju illegalt ta sig hit för att söka. Och därav så kommer ofta den här debatten. Vi måste ha fler legala vägar. De finns. Mm. De finns redan. Och det finns flera av dem. Och kvotflyktingssystemet är ju ett sånt system. Och där är snart problemet att väldigt få länder, inklusive Sverige, tar emot stora grupper människor ur det systemet. Och då ska vi veta, Sverige tror jag... typ såhär 50 bäst eller något i världen. Och då tar vi emot 1800 om året. Kvotflyktingar är ju då per definitionen de flyktingar som flyr till flyktingläger som inte har råd att betala smugglare och brottslingar för att hjälpa dem att fly. Utan det är liksom de fattigaste av de fattiga, mest utsatta i olika, men det kan också... i olika liksom, de såna här katastrofer. Ja, så tittar man på de som tar sig med båt Medelhavet så är 85% män. Det är endast 15% kvinnor. Och så är de som pratar ju om kvinnor och barn. Men det är ju främst män. Och då är du enka, är du en familj där du inte har en ung släkting som kan ta sig över Medelhavet? Ja, men det är så här, för kriset är att då skickar man då männen över Medelhavet så kommer de hit så får de till ett anhöriginvandring sen så kommer frun och barnen efter liksom så. Och fine, men det hade ju varit 100 gånger bättre ifall de kom via flygplan direkt från flyktinglägret liksom, och inte behövde riskera liv och allting över Medelhavet. Och 40 000 människor fick asyl i Sverige förra året. Och hur hade vi kunnat ge 40 000 människor asyl på ett mer humant sätt? Mm. Och billigare. Istället för 1800 kvotflyktingar haft 40 000 kvotflyktingar. Och istället för liksom 40 000 smuggling hade haft 1800 sådana som sökte sig hit. Då hade vi kunnat tjäna ungefär 13 miljarder minst om året. För du behöver inga Bert Karlsson-boenden.
Du behöver inga... Inga asylboenden har fått vänta. Inga juridiska processer behöver du heller. Migrationsverkets handläggning hade inte alls behövt bli lika tung. Folk hade tagit sig hit, så om någon har lite kapital... Och människor kommer också in i olika former av utbildningsinsatser, SFI och grejer, direkt. Det finns också exempel på kvotflyktingar som går språkundervisning innan de kommer till Sverige. De får beskedet att nu ska du åka, du ska... Nej, men det tar lite längre tid oftast att fixa ihop resor och allting sånt. Okay. Och fixa boende. Det är intressant att man får sitt boende i Sverige... innan, alltså när du landar så är det så här är nycklarna, här ska du bo, här är jag liksom, och här ska du vara på måndag, för där behöver du en språkundervisning och allting. Så det går ju supersnabbt med kvotflyktingar. Och det är så vi snackar, alla snackar om att det är så vi vill att det ska vara. Ja, exakt. Men ingen riktigt krav att diskutera, okej, men hur kommer vi dit då? Ja. Men, och det är därför jag tycker det är liksom, jag tycker det är ett extremt orättvist system när vi säger egentligen att, ja men välkommen till Sverige, här flyr, ska få skydd här, men... Endast de som har råd att ta sig över Medelhavet och de som är redo och våghalsiga och är redo att bryta mot... Vi ber människor bryta mot lagen. Det är extremt orättvis konstruktion, för funktionshindrade, äldre, kvinnor, de blir ju exkluderade. Och där skulle ju kvotflyktingprogrammet, alltså jag skulle vilja se ett kvotflyktingprogram för till exempel de kvinnor som har blivit, som har varit sexslavar hos ISIS och är mer ärrade och skärrade och skadade liksom. Och det här kan Sverige ge kvalitativ vård till dem, absolut. Säg folk så här ibland också ett argument så här, om vadå, måste man ta sig till ett flyktingläger för att försöka asyl? Alltså människor är ju flyktingläger idag. Och är det flyktingläger? Jättemycket människor på flyktingläger. Ja. Och vägen till flyktinglägret, vägen dit om man jämför med vägen hit, det är liksom, jag vet inte. Ja, alltså, och då säger man helt enkelt att alltså, det är tydligen lättare att då ta sig till Libyen, som är ett land i totalt liksom krig och nedbrytet, och sen ta sig över Medelhavet, smuggla sig ända till Sverige, att det vore på något sätt en lättare väg än att en Syrien tar sig till Libanon. Nej. Och bara det faktum att det är de flyktingar och de personer i de här krigsområdena som har det svårast, att det är de som hamnar i flyktinglägerna, och att det inte är de som kan fly ur Medelhavet hit. Alltså bara det konstaterandet tycker jag säger ganska mycket om vilken väg det är enklast att ta. Ja, exakt. Och där de allra svagaste är ju uppenbart det lättaste stället att ta sig. Du måste ha råd att komma hit om du ska kunna smuggla dig hit. Och här blir det väldigt intressant, för EU har ju nu en insats för att minska smugglingen. Ja. Då man vill ta de här båtarna, för vad som gör det, de här båtarna, folk blir nödställda. Italiens kustbevakning liksom hjälper de folk, men de här båtarna, de bara körs tillbaka och så kommer nästa. Så vad EU gör är att man vill sänka dem. Mm. Och ibland är det ju på libysk vatten. Alltså, och problemet är att Libyen är ingen stat just nu. Så man måste ha godkännande från FN för att få göra sådana saker. Och här hotar Ryssland med veto. Mm. Samtidigt som Ryssland pumpar in pengar. Extremt mycket pengar. Höger, extrema liksom, organisationer och alla de här partier och så. För att skapa just splittring. Man vill ha, det är lite som en... någon liksom så här actionfilm. Man anstränger sig för att skapa kaos och oreda. Och kaos inom i Europa. Och det intressanta är, det här blir ju en väldigt ohelig allians egentligen då mellan Ryssland som då pumpar in pengar till högerextrempartier, kör veto, hjälper flyktingsmugglarna, jihadistgrupper, extremister och terrorister som också har någon form av samarbete med de här smugglarna. Det blir liksom, det blir verkligen en väldigt ohelig allians av allt som är dåligt i världen nästan. Och de som är on the receiving end på det är ju flyktingarna. Det är ju de som får ta skiten från samtliga liksom ansträngningar. Och därför tycker jag att liksom, kvotflyktingar är en väg framåt. Men då måste vi ha en diskussion. Hur minskar man smugglingsinvandringen så vi kan öka kvotinvandringen? Så vi har en högre andel kvotflyktingar i relation till smugglingsflyktingar. Mm. Och det blir det en diskussion. Det sker i Moderaterna just nu. Det tycker jag också är lite synd. Vi har presenterat än så länge Moderaterna 65 olika förslag inom alla möjliga områden. Alltså skolan, integration, järnväg och så. Och det kommer väldigt lite fram. Alltså, vi har en regering som inte tycker så mycket, som mest kaosar, som lägger saker i utredningar och skjuter upp beslut. Och så har vi faktiskt nu Moderaterna som kommer med nya förslag. Så tack så mycket för den här veckan.